Hej på er allihopa, det är lite tutorials här igen. Och välkomna tillbaka till min kanal. Idag tänkte jag bara säga till alla människor att om 2 månader kommer jag åka till Rumänien igen. Så kommer jag åka flygplan igen själv. SAS tror jag. Jag kommer säkert filma också i Rumänien på min YouTube-kanal. Jag kommer försöka filma mycket där i Rumänien så ni kan få se mycket hur det ser ut hos mig i Rumänien, hur vi har det livet. För Rumänien är mitt hemland, jag är född i Rumänien, men jag kom till Sverige när jag var 2 år bara. Så det är därför jag kan prata lite bättre engelska eller svenska. Men i alla fall, så ni vet det, som 2 månader kommer jag åka till Rumänien. Men jag kommer kanske filma på flygplanet. Men alltså flygplatsen, ibland tycker jag det är tråkigt att filma. För att jag gillar att kolla så här, gå in i affärer och kolla och på saker. Ibland är jag så här att jag behöver lugn och ro. Busy. Jag är upptagen på att, ja, så jag kommer vara upptagen på flygplats. Men jag tror inte alls jag kommer filma. Men jag kommer ta kort på mig själv om ni vill kolla på min Facebook-konto. Så kolla på länken i beskrivningen där. Kommer ni se min Facebook-konto. Det är det. Så tack för att ni har kollat på den här videon. Så ses vi om några dagar. Och så jag kommer också filma i Rumänien och i flygplanet säkert. Men jag kommer också filma innan många videos tror jag. Men alltså det har blivit lite tråkigt att filma hela tiden. Så alltså kanske, alltså jag är inte helt säker. Kanske kommer det bli så att jag inte kommer filma videos på några. Kanske en månad och en halv dag. Jag vet inte. Eller kanske för jag filmar bara om en nu morgon eller något. Jag vet inte exakt. Men var beredd på det. Så i alla fall, tack att ni har kollat på den här videon och glöm inte att kolla på beskrivningen där min Facebook-konto. Så kan ni följa mig och kanske se bilder med mig och allt. Men i alla fall så ses vi i en annan video. Ha det trevligt, hej då!